Tja, det är jag som är Keo. Har du några syskon? Visa dem i så fall. Nej, det har jag faktiskt inte. Jag är ett ensam barn. Än några andra personer som inte heller har syskon. Det är väl Elvis Presley, Robin Williams, Leonardo da Vinci. Jag vet inte om vi sammanträffade. I don't know. Gillar du Gunilla Persson? Jag vill vara Gunilla Persson. Nej, jag vill inte vara Gunilla Persson. Men tänk att ha hennes självförtroende. Att få 0 barn eller 30 barn? Oj, jag hade ju velat ha typ 2 kopior av mig själv som springer runt och skriker mamma och kastar sand på varann. Men 30 stycken alltså. Nej, jag skaffar en hamster. Så, det var alla frågor. Jag hoppas att ni tyckte om videon. Glöm inte heller att kommentera och prenumerera. Och så hörs vi snart.